Jättebra, Filip! Och du är nu talesman för idrotten i Sverige. Susie, du blir irriterad för att han är så dålig på att ställa frågor. Ja, för, ja lite. För att jag fick ju ingen hjälp. Nej. Men dina 30 sekunder, ja, de börjar nu. Okej, nummer ett. Yes. Lagar du punktering själv? Ja, klart. Okej, nummer tre. Vad är det för pump man använder till den där typen av däck? En cykelpump. Okej, nummer två. Är det mest tajta kläder? Nej, det här är väl ganska normala. Loose fit. Kläder, ja, okej. Jag tycker inte du har rätt att håna Filips frågor. Nej. Men alltså det där med cykelpumpen var ju ändå ganska bra. Jag trodde jag skulle fått mer utförligt svar. Var du förvånad när det var en cykelpump?